När började det bli verkligt att du skulle kunna ta dig hit bort? Men jag hade väl lite förfrågningar redan efter första säsongen i Skellefteå, då jag kanske hade gjort min första riktiga SHL-säsong som kändes bra, liksom stabil. Men jag tyckte inte att jag en säsong, hel säsong i Skellefteå, har gjort det bra, framförallt defensivt då. Jag kände mig inte riktigt redo att flytta över efter den säsongen, utan jag kände att jag ville etablera mig på ett annat sätt i SHL och ge det någon säsong till. Jag hade en bra säsong även säsongen efter, tycker jag. Det växte också lite mer offensivt och jag spelade inga powerplay och sådär, men det offensiva spelet lossnade lite mer för mig och sen men jag drog på mig en hjärnskakning där i den sista grundseriematchen, så jag missade ju en månad, 5 veckor eller något sånt där. Det är något jag har stor respekt för, så är det hjärnskakningar efter allt som har hänt, alla som man känner liksom och som man läser om spelare som har stora problem efter hjärnskakningar, så är det väl något man verkligen vill återhämta sig från innan man tar några större risker igen. Förra säsongen blev det. Var hel och frisk hela säsongen och det kändes bra, så det kändes som att det var ett perfekt läge att ta chansen och kanske lite sista chansen också. Nu ska man ju vara mer rutinerad än talang. Så är det. Så är det. Man fyller ju 27 nu snart. I år, så att... Du kommer in i din prime nu. Ja, det ska väl vara det. Så jag får hoppas att jag kommer dit. Hur väl följer du det här gänget då som vi har på tvn här, om vi vrider kameran? Malmö, Skellefteå. Ja, nej, men jag försöker väl följa Skellefteå så mycket det går. Det är inte så ofta man kan se matcherna, men försöker i alla fall när jag har möjlighet kunna se matcherna. Man känner ju många i laget, så att det är roligt att hänga med. Sen har ju Skellefteå betytt mycket för mig också, så att det är klart att det är ett lag. Det är det lag jag följer. Om jag kollar, så kollar jag Skellefteå. Om du får nämna en spelare i Skellefteå idag då som du tror skulle kunna göra det bra i Nordamerika, eller som ska bli nästa export hit bort, vem skulle det vara? Bra fråga. Men jag tror att Berggren, om han får hålla sig frisk och hel, så han har ju sjukt mycket skill och väldigt smart spelare, så att han kommer att passa väldigt bra borta, och jag tror att skulle tro att Detroit är väl som har draftat han, har ganska stora förhoppningar om han också, så att men jag tror att han blir nog nästa kille, och som han kommer i alla fall komma över och han kommer göra det bra. Han har lite NHL-aura över sig med den där med plösarna utanför och stuket. Det känns ju som att han passar väl in. Ja, jag älskade faktiskt redan första träningen när han kom upp. Det stuket han jobbar med och tejpningen på bladet och allting. Han ser ut som att han är skillad brunkare liksom. Jag vet inte om jag ska kalla han brunkare efter att ha sett han en hel säsong. Men skill har han ju nog av i alla fall. Om vi backar bandet då till i somras, så fick du ju en liten speciell start på det här Nordamerika-äventyret såklart. Och då tänker vi på när dottern Nelly blev född. Vad sa vi? 3 månader för tidigt. Ja, exakt. Jag kom hem från var här på utvecklingskampen med Dallas här och liksom över och se lite hur det ser ut och sådär. Kommer hem och åker, så ska vi åka på semester bara en vecka, och en dag in på semestern så helt enkelt Nelly tyckte att det var dags att komma ut i vecka 27, så att som sagt 3 månader för tidigt, och
Det var en väldigt tuff tid. Blev kvar i Spanien i 3 veckor innan vi fick på sjukhus på intensivvård där. Innan vi fick flyga hem till Sverige och stanna ytterligare. Jag stannade tills jag åkte hit 2 månader till på sjukhuset hemma i Östersund. Och Maria och Nelly stannade ytterligare 2-3 veckor på sjukhuset där. Så att jag kom väl inte hit riktigt så förberedd som jag hade hoppats. Och kanske det var träningen blev inte... Den här sommarträningen blev inte riktigt som man hade planerat. Utan det var viktigare saker som kom före. Så att jag är väldigt glad nu att de har kommit över hit och att allt har gått bra. Och det får mig kanske att kunna släppa ner axlarna lite mer och fokusera mer på hockeyn och slippa ha dem så långt ifrån. Ja, det är en väldigt speciell upplevelse att gå igenom såklart. Verkligen. Nej, men det... Första tiden var ju väldigt tuff. Alltså, ovisst liksom. Man visste inte hur... Om man var frisk, hur sjuk hon var. Hur allting såg ut liksom. 3 månader är ju väldigt, väldigt mycket för tidigt. Så att... Ja, man var ju osäker liksom ibland om första veckan framför allt. Om hon skulle klara det, om hon skulle överleva. Så att det var väldigt utmanande sommar psykiskt för oss i familjen. Så att, men nu har allt gått över förväntan egentligen. Så att vi är väldigt glada nu. Nelly mår bra idag. Väldigt bra. Med tanke på då förberedelserna inför den här säsongen och att det blev fokus på livet utanför och så spelar du har ett ettårskontrakt som kommer att löpa ut i vår. Hur ser du på fortsättningen då, att vilja vara kvar här borta och fortsätta kriga för det? Är det liksom, finns det ett sug att göra det och få liksom en riktig försäsong och komma 100% förberedd, eller hur ser du rent generellt på bara nästa säsong? Nej, men absolut. Jag har tänkt på det lite själv också. Att man känt det kanske ibland att jag önskar att jag var bättre förberedd när jag kom hit. Och ser väl egentligen lite fram emot sommaren också. Att kunna liksom gå tillbaka dit jag har varit tidigare fysiskt sett. Och kanske vara bättre förberedd när jag kom hit. Och vara riktigt bra tränad. För jag tror att det skulle gynna mig också och kunna komma hit och känna den tryggheten i mig själv också, att jag är riktigt bra tränare, jag är förberedd, jag har gjort det jag kan för att komma hit i bra form liksom.